Ja, men det är ju en rad såna här kungliga traditioner som ska gås igenom alltid när en sån här, en sån här när kunglig bebis föds. Helt enkelt. Mm. Och det ska göras ganska snabbt på. Det var ju fredags natt 2012 över 12, natten till fredag som den här lilla flickan föddes. Och redan då på måndagen är det dags för hennes första kungliga uppdrag. kan man nästan säga. Och hon ska nämligen då vara med om en vittnesbekräftelse, vilket förmodligen redan har skett nu på morgonen. Och det är då statsminister Stefan Löfven eh, som förmodligen nu har varit hemma hos Malin och Chris i lägenheten i hovstallet. Eh, mitt inne i centrala Stockholm. Eh, och där så har de då inspekterat den här bebisen. Eh, och det här är en gammal tradition som egentligen är då att man eh, skulle se till att det här inte var en bortbyting eller så att det inte var, var några konstigheter helt enkelt. Inte riktigt lika, ja, även om det är traditionsenligt, men kanske inte lika grundläggande som var inte tidigare. Inte alls. Tänka. Man kan ju ändå tycka att det är en väldigt gammalmodig mm. tradition att en statsminister inspekterar en liten kunglig bebis i och för sig kan jag tycka. Men mm. eh, det är ju också en del av eh, Kungahuset att bevara de här traditionerna. Mm. Och då gör man det på det sättet. Och även överhovmästarinnan ska då också hälsa på den lilla bebisen. Och det kommer vi också få en liten kommentar sen från statsministern. Sen är det Tidium som är taxis, gudstjänst i slottkyrkan inne i Kungliga slottet. där Vi kommer få se hela kungafamiljen, förutom då prinsessa Madeleine och den lilla bebisen som är tack och lov hemma och kanske vilar upp sig mm. efter den här intensiva, <laughs> intensiva dagen. Mm. Precis. Men det är många väntar på det är det som händer kvart över händer ungefär. Det är ju det är ju konseljen, som är också en tradition, egentligen, då där kungen samlar företrädare för riksdagen för att då, eh, informera om någonting. Eh, det är en rådgivande informationssamling. Eh, kan man säga. Conseil, conseil det kommer från franskans råd. Eh, och då samlar han dem, och så är det inte så mycket mer än att han ofta med kronprinsessan Victoria bredvid sig då, berättar vad bebisen ska heta och eh, vad kungen har bestämt att den här bebisen ska få för hertigdöme.